Hallå, hej, Anders Gerstrand heter jag och jag ska tillsammans med Daniel här gå igenom den här uppgiften om infrastruktur. Vill du ta över här, Daniel? Ja, vi befinner oss nu då i ett mindmapping-program som vi har valt att åskådliggöra den här uppgiften i, som heter Mindamo. Vi närmar oss den här kartan och det här handlar alltså då som bekant om infrastruktur för lärande och specifikt om en infrastruktur bakom svenska för invandrare som innehåller då ett antal resurser som elever som går SFI kan använda. Framförallt så tänker vi oss då att syftet med den här designen av infrastrukturen från vår sida är att medvetandegöra eleven som går kursen om infrastrukturen, både den formella och informella, inom vilken svenska lärs in. Kort sagt en gestaltning av en PLE i form av en mindmap som fungerar som ett tänkt kartläggningsverktyg som åskådliggör alla möjliga verktyg. Precis, och här är det väl så att läraren ska hjälpa studenten att göra det här medvetandegörandet av infrastrukturen så att eleven själv kommer inte fram till den här utan de får infall då från sin lärare. Precis, och först när strukturen är fylld med innehåll, som då är ett resultat av den här interaktionen mellan eleven och läraren, då, där läraren går igenom olika verktyg, så har eleven då fått syn på sin egen infrastruktur för lärande av svenska och kan då i förlängningen forma en strategi för inlärning av svenska, både faktiskt på skoltid och på sin fritid. Det här är vår persona, han kallar vi för Mohammed. En elev då på SFI-kursen som är en färdigutbildad ingenjör från Syrien med en smartphone, okej IT-kunskaper och även ganska goda kunskaper i engelska. Och det här är ju ett viktigt sätt att använda sig av en persona för att man liksom ska konkret komma fram till vilka verktyg som passar just den här målgruppen. Ja, och han pratar ju arabiska och det påverkar också resultatet. Så det ni ser här i form av en mindmap då som vi har gjort, det är det tänkta resultatet av Mohammeds kartläggning, kan man säga. Han använder en tom karta med engelska rubriker för att fylla på med verktyg helt enkelt. De förmågor som han då ska utveckla har vi hämtat från Skolverket. Här har vi fokuserat framförallt på tala, läsa, skriva och lyssna. Det kommer ni märka strax när vi går vidare i vår presentation här. Men framförallt har vi tryckt på elevens förmåga att använda relevanta hjälpmedel och inlärnings- och kommunikationsstrategier för sin fortsatta språkutveckling. De två fetade rubrikerna där. Det är det vi tänker oss att vår infrastruktur här har effekt på. Det vidgade textbegreppet också är av stor vikt inom SFI. Det har vi också förstått när vi har läst kursbeskrivningarna på Skolverkets hemsida. Och att tillägna sig och bearbeta texter behöver ju inte alltid innebära läsning, utan även lyssning och bild- och filmstudier. Och därför har vi många sådana resurser med. Precis. För att då gå vidare med förmågorna så har vi kategoriserat dem. Inte komplett kategoriserat dem, för ibland är det inte så lätt att avgöra, men de informella strukturerna och verktygen som finns tillgängliga i första hand, som då är utanför skolan, kodar vi med färgen grön. Och de formella strukturerna som enbart finns tillgängliga i skolan eller genom skolan på något sätt, kanske på grund av licenser eller annat, de är kodade med färgen blå. Sen är det ju en del resurser här som inte är färgade alls då, och de kan ju användas både i informella och formella strukturer. Precis, men hela syftet med den här kartläggningen är från vår sida att eleven ska få syn på hela sin ekologi, om man säger, hela biotopen om man så vill, av pedagogiska verktyg. Den första kategorin då skulle vara lyssna. Det är ofta det börjar med också. Och när vi då går vidare med de tjänsterna som vi tänker oss att Mohammed nu då har upptäckt, då har han fått tips om film på nätet där man kan lära sig svenska genom att lyssna på svenska som talas. Och han har då fyra stycken YouTubers som han följer. Han har också fått tips om SVT och även Utbildningsradion och två andra sajter som han har reagerat positivt på och tänkt sig använda. Det här är då en kategori som Mohammed stöter på första gången han ser mindmappen som då är helt tom. Och han vet bara att det är bra att lyssna och att det finns film på nätet, men inte vad.
Det här tänker du också, ja. Som Daniel sa där så är det ju så att det första man gör är att börja lyssna på ett språk innan man går över till att läsa och skriva och tala då. Ja, precis. Ett annat steg då, det är att lyssna på det man skriver. Här finns det då två talsynteser, ClaroRead och AppWriter, som är liksom prenumereras på via skolans försorg. Det innebär kort sagt att man skriver på datorn i ett Word-liknande ordbehandlingsprogram och sen så läses en syntetisk röst läser upp den här texten man har gjort. Så man får ett klingande resultat av det man skriver. Sen finns det några andra appar som gör liknande saker som också är listade och som vi tänker oss att Mohammed har lärt sig använda och som därmed ingår i infrastrukturen. Lyssna på det man läser är också en kategori. Man tänker att man har ju en röst inne i huvudet när man läser, som man när man ska läsa snabbt försöker göra tyst på i och för sig. Men inläsningstjänst är en sån här tjänst som man prenumererar på via skolan då, som läser upp läroböcker. Det är proffs som har läst in all text i alla svenska läroböcker, över 3 500 titlar. Och när man då sitter och lyssnar på det så lär man sig ju också svenska samtidigt då som man läser texten. Legimus är en tjänst som finns på alla bibliotek där man kan lyssna på skönlitteratur på samma sätt, ungefär som sådana här ljudböcker. En annan metod som vi tar upp här är ju att läsa högt och spela in det. För vi vet ju att i personan så ingick ju att Mohammed har en smartphone. Någon ytterligare tjänst fanns också där, dialogteman, som han har lärt sig använda. Sen är nyheter en från början tom struktur för Mohammed när han går in i detta och han har bekantat sig med SVT på lätt svenska, kreativ pedagogik och även tre radiokanaler som man följer, bland annat SFI-podden. Han lyssnar på CD-böcker, onlineböcker och även lyssnar han på musik med svensk text. Och alla, det här är på svenska då. Precis. Sen har han fått lektioner i att spela in på sin egen mobil då, lektioner som försiggår på skolan och lyssna på dem hemma. Dels lärare som pratar, sitt eget tal och samtal han för med vänner på utbildningen, men även informellt och kanske i något socialt sammanhang. Han kan spela in sig själv. I kategorin läsa så har han följande palett av färger att måla med, om man säger så. Ett antal helt offentliga nätresurser för enkla texter. Bland annat tidningarna då, Sesam och 8 sidor. Det är specifikt lättläst litteratur på nätet. Texter som är enkla. Sen finns det vanliga tidningar som är länkade till några stycken som han gillar att följa, tänker vi oss. Det finns också samhällsinformation som är tillgänglig på nätet. 3 olika varianter. Bloggar som han har bekantat sig med. Det är bland annat Lana då som ingår i vår kursgrupp här. Hennes länkskafferi och 2 andra. 4 stycken spel som vi tänker oss att han har bekantat sig med. Som Precis. på olika sätt kan användas i inlärningen av svenska. Och de här används väl till viss del under lektionstid, så det kan väl kanske vara också formella spel då, alltså Kahoot och Quizlet är väl typiskt sådana som man använder under lektionstid skulle jag vilja säga. De är absolut både och. Sen när vi då fortfarande är på den här kategorin så har vi ett antal lexikon som han har fått bekanta sig med. Och lexin då är det enda som är inte tillgängligt jämt, men det används oerhört frekvent på lektionerna. Så det är något som han har, det är de här verktygen då inom det här fältet som han har lärt sig använda. Så avslutningsvis så finns det ett antal offentliga webbsidor som är på svenska som han behöver vara på för att kolla vissa vardagliga saker. Vad det står på skyltar och olika öppettider på saker och ting. Han läser också busstidtabeller, textremsor på tv-program och så Ja, vidare. det här är ju bara exempel på sådär och det finns ju en miljon andra situationer som man behöver här. Vi föreställer oss att de här har han upptäckt att han kan använda dem. Det finns ju som sagt många. Skriva kan man träna på ett antal olika sätt. Och då finns det ett antal både bloggar, webbövningar och olika webbstöd. Även grammatikwebbsidor som underlättar inlärning av svenska och specifikt grammatiken. Sen så finns det också det här inom webben då, samhällsdeltagande, alltså att skriva brev till olika instanser och bekanta sig med hur deras hemsidor ser ut. Det är också bra. Fylla i formulär och blanketter måste man också träna på, så det har han uppfattat som ett bra verktyg.
Utöver det här så har han en app som han använder, Oribi Writer. Han har också uppmärksammat att det är bra att skriva upp ord som han läser och hör och samlar på ord och kategorisera dem. Till exempel efter tema eller ordklass. Här kan man tänka sig att det generella användandet av en mindmapping-app som han nu då använder som verktyg för att göra den här kartläggningen underlättar ju just kategorisering, även hierarkisering. På slutet här då, skriva sms kan man göra och det är väldigt tillgängligt rent generellt. Mail till både lärare och vänner. Man kan föra dagbok eller loggbok och man kan, när man då i formell mening får läxor på utbildningen, så kan man ju läsa då texter i olika ämnen där. Skriva texter menar jag. Tala då, avslutningsvis. Då finns det ett antal varianter han kan använda. Appar som han kan köra med. Och han har också fått tips av lärare då att läsa texter högt. Vi ser här metoder som är enormt tillgängliga förstås. Vi har bara tagit upp ett antal, men vi tänker oss att det här är då Mohammeds egna strategier som han har kartlagt. Han kan prata med folk på Skype, i telefonen, i affärer, på andra offentliga platser, skolpersonal och ni ser på många platser i samhället där han kan öva på svenska då. Då finns det ju till exempel en app som heter Say Hi som fungerar som att man talar in till appen och sen tar den och översätter det här till det språket som man vill då. Ja, just det. Så det är ett ganska enkelt sätt liksom att förmedla vad man vill säga då. Men man kanske kommer på lite fler ord då i det nya Ja, men språket. precis. Men det är hans strategi då, där han på all sin fritid då kan vistas på de här platserna och använda de här tjänsterna och på så vis öva på att tala. Men de huvudsakliga områdena på skoltid kommer att vara att prata med lärarna på utbildningen och övriga elever på utbildningen. Sen så har vi en ytterligare länksamling som är allmän, som inte kanske, ja, den är otroligt heltäckande faktiskt sammanlagt. Alla de här fyra områdena, läsa, tala, skriva och lyssna, är ju representerade i de här länksamlingarna på olika sätt. Så de har vi med också i denna karta. Det var det hela. Tanken är alltså att det vi framförallt vill trycka på här är alltså att genom att eleven gör en kartläggning av de tillgängliga verktygen som man kanske inte har reflekterat över att de finns och metoder som kanske inte heller faller sig helt naturliga, har fått syn på hela det sammanhang där han kan lära sig svenska. Och kan genom det här då ta och skapa sin egen miljö. Så att vi tänker ju inte fylla i de här apparna från början som vi har sagt då, utan det här är ju liksom bara själva strukturen som vi kommer ge. Så ni får tänka er en tom mindmap med enbart de här bilderna och rubriker på engelska. Och sen fyller han på därefter och får syn på de här verktygen eftersom han strukturerar den här informationen själv i tankekartan. Precis. Och är det då, nu kunde den här personen engelska, men är det en annan person, då kanske man har översatt den här mindmappen till dens språk då. Precis. Ja, nej, men det är nog hela vår tanke då, att genom att utföra den här kartläggningen själv i en struktur som är delvis förutbestämd så får man syn på de verktyg som finns. Och det tjänar då som en infrastruktur för lärande, i det här fallet specifikt då i svenska för invandrare. Det var allt för oss tror jag. Ja, tack så mycket. Hej då! Hej då.